Jeg heter Sólveig, er 80 år gammel og er sams sjónarfolk av listesammen førje, og fremt at jeg leser tjanam i førskolen. Jeg er oppbyggven, jeg har en kandidat i religionsøve og en master i listesøve fra University of Kent. Jeg var faktisk nok sturen om å flytte til førje. Jeg visste jo selv hva jeg var vant til. Jeg har haft det fantastiskt vi har läsa. Jag har funnit såna goda vänner och jag har varit såna stö i heim som har gjort mig rikare som person. Och så kommer till förjar och inte ordentligt vita hur mina kompetenser kunde komma i spel här. Det var en stor. Men så att komma hem och bara göra det stora. Det var också det var fantastiskt. Liksom att komma och faktiskt att finna ett plats till sin själva. Det är inte att man kommer och får att servera en silverfätte. Det är något som man ska arbeta upp. Och det kräver drivet och det kräver att man checkar fram och säger hej, jag doer det här och det kunde bruka mig till. Och det gör det så. Och det har löst sig så fantastiskt väl att nu har vi en välfungerande tjänst i förrjun. Här som vi har allt som jag har bruk för. Jag kunde inte yngst med mig.